Hej det här är smartabutiker.se Det fungerar så att man ansöker om ett gratis konto där man kan lägga upp sina produkter och då syns de under smartabutiker.se Man får också en egen webbshop om man vill eh, Sedan så har vi en eh, marknadsplats Det är den här köp, eller och bort, i stad här har vi 57 000 medlemmar och ungefär 50 000 besökare i månad, per månad. Så här kan man lägga in eh, reklam för sina produkter på smarta butiker utan kostnad. Och, eh, så att man lägger upp i webbshoppen så lägger man upp produkter och så länkar man dem härifrån till webbshoppen Och eh, det kostar inget, det enda vi tar är en kommission på 25 så att säljer ni så delar vi på vinsten och säljer ni inget så kostar inget. Om man vill så kan man även ha ett betalkonto där man betalar till oss och då tar vi en lägre procentuell del. Så fördelen är att man får en återförsäljare, man får bra synlighet på Facebook bland 57 000 medlemmar och man kommer bra in i Google så att man får mycket synlighet genom det här paketet och det kostar bara kommission 25% och då ingår alla kostnader för reklam, webbshop, och Klarna och med mera. Så det här är ett smidigt sätt och man jobbar bara med sin webbläsare och lägger upp produkter. Det är väldigt enkelt och det finns utbildningsvideor som visar hur man gör det. Så välkommen att bara ansöka om ett säljkonto på smarta butiker vilket är gratis. Vi behöver era företagsuppgifter som organisationsnummer, e-mail, telefon och eh, kontaktuppgifter samt eh, bankgiro dit vi betalar ut. Eh, ni fakturerar oss eh, summan för försäljning då minus 25 procent. Eh, och ordrar får ni via e-mail skickat till er. Och, eh, så att där har ni alla information om, om kunden då för leveranser. Så välkommen att använda vår tjänst för att synas och säljas mer.